Då ska jag bestämma dag för dag räntan och jag börjar med att säga antag att dag för dagräntan är x. Och då får jag den här x upphöjt till 360. Det är lika med årsräntan som är 1,02. Så jag tar och upphöjer båda sidorna till 1 genom 360. Så får jag då 1,02 upphöjt till 1 genom 360. 1,02 upphöjt till 1 delat med 360. Sådär. Och då får jag det här lika med 1,00005509. Och det här måste jag naturligtvis avrunda på något sätt. Så det här säger jag ju är ungefär lika med 1,0000 och 2,0%, då har jag två värdesiffror. Så då vill jag ha med de här 5,5 där. Så, sen är nästa siffra 0, så därför behöver jag inte tänka. Och en förändringsfaktor som är det här betyder ju, om jag gör om det här till procent, så betyder det att jag har 100,0055 procent. Sen ska jag dra bort 100%, för det här är en förändringsfaktor. Då får jag 0,0055%. Och det där, det är mitt svar då. Svar. Det motsvarar en dag för dagränta på 0,0055%.